uppgift 4, kanske 5 också, vi ska gå igenom här. Avläs ur grafen funktionen symmetrilinje. Här är symmetrilinje. Och där är, hittar vi x är lika med 2. Så enkelt är det. Minsta värde. Här är det minsta punkten. Och y-värde på den. Minsta värde hela tiden handlar om y. Så har vi negativ 1, 2, 3, 4, negativ 4. Och se nollställe. De två punkterna där. När y är 0 så har vi x sub 1, brukar vi skriva, är 0. X sub 2 är lika med 2, 3, 4. Det är 4. Ska vi titta på 5? Ange är en drägadsekvation som har lösningarna positiv 8 och negativ 8. Kom ihåg att när vi har bara den där x, förlåt, det ska vara x. Positiv och negativ 8. Så om vi tar rutan ur båda då. Om vi kvadraterar båda. Båda ser vi så här. Så får vi x upphöjt till 2 är lika med 64. Därför när vi tar rutan ur av den här 64, så får vi positiv och negativ 8. Sen vi har b. Det är samma sak här. X är lika med positiv negativ 2i. Så om vi kvadraterar den båda då, så får vi x upphöjt till 2 är lika med 4i upphöjt till 2. Men ni vet att i är lika med, i upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 4 multiplicerat med negativ 1. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 4. Vill ni använda båda, alltså att det ska vara x är lika med x, andra grad ska vara lika med 0, om ni ser så här. Så om vi subtraherar båda led med 64, så har vi x upphöjt till 2 minus 64. Däremot i b, om vi adderar båda led med 4, tänker bara att den här ska vara 0 och den här ska vara 0, så har vi x upphöjt till 2 och därmed 4 är lika med 0. De två letar de efter.